och jag på ett seriöst sätt kan sätta oss ner och trolla fram 30-40 miljoner i kommunens budget, ja, då kan vi ju också satsa lika mycket pengar som i Stockholm, men då kommer det att gå ut över någonting annat. Då kommer det att gå ut över äldreomsorgen, då kommer det att gå ut över de handikappade, då kommer det att gå ut över miljön. För någonstans ska pengarna tas. Och du har inte föreslagit några gigantiska skattehöjningar till exempel. Du har föreslagit besparingar som inte ens är i närheten, om de ens går att genomföra, betala för det du påstår att du ska leverera. Så att man måste faktiskt räkna igenom och titta på verkligheten. I verkligheten så har vi bra kunskapsnivåer, och det är därför jag säger att vi ska fortsätta och vi ska öka. Vi ska fortsätta med många av de bra projekt vi har startat, men vi ska öka från den nivån vi har. Barn i behov av särskilt stöd kommer att stå i fokus i allt vi gör. För att det är de barnen som har svårast att lära. Det är de barnen vi fångar upp, och då höjer vi den totala nivån. Vi ska höja både bredden och spetsen i våra skolor. Vi ska vara den attraktivaste kommunen i hela regionen även när det gäller skolor. Fredrik har poäng i det. Jag tycker inte att kommunen ska subventionera vandrarhemsdrift med ett par miljoner. Jag tycker det är viktigare med skolan. Jag tycker inte att man ska öka informationsbudgeten med 1 miljon kronor. Jag tycker det är viktigare med skolan. Jag tycker inte att Tyresö ska ha Södertörns dyraste förvaltningslokaler här uppe i kommunhuset. Jag tycker det är viktigare med skolan. Fredrik har en poäng i det. Man måste välja. Men ni har inte valt. Ni har sagt att vi ska ha lite utav allt. Vi ska ha medelmåttiga skolförutsättningar. Vi ska ha fina kontorslokaler. Vi ska ha ett vandrarhem som är kul att ha representation på. Men ibland måste man välja. Och jag ser att det står ju ett gäng ungmoderater här. Jag misstänker att de inte kanske älskar det faktum att ni driver kommunalt subventionerad vandrarhemsverksamhet och missar att satsa på skolan. Jag tror inte de gillar det. Och jag tycker att de gör rätt i det faktiskt, därför att det går att göra det vägval. Och det vi har sagt, det är ju att vill man mer med skolan? Tror man att skolorna i Tyresö kan mer om de får bättre förutsättningar? Fler lärare, mer utav uppföljning, lästester, läxläshjälp. Vi har ett helt program som vi är beredda att sätta igång då igen. Det är inte mer utav samma. Det är mer för att faktiskt få en bättre skola i Tyresö. Det går att göra väldigt mycket mer. Vi är inte nöjda på den punkten. Vi tänker prioritera skola och förskola i allting vi gör under nästa mandatperiod. Jag kommer också ett tydligt besked. Vandrarhemmen som vi kallar kommunalt subventionerad verksamhet är ett arbetsmarknadsprojekt, alltså människor som står långt från arbetsmarknaden. Det ska du ta från dem. Det var ett bra besked tror jag till dem som står längst från arbetsmarknaden, men Socialdemokraterna tar man från dem. Sen är det så att när det gäller läxläsning kommer jag komma tillbaka med nya förslag. Flera skolor har sådana projekt redan. Vi vill inte detaljstyra skolor när det gäller sådana saker. Vi vill gärna uppmuntra till detta. Men vi har några nya kreativa idéer på hur man ska kunna med ny teknik jobba med läxläsningshjälp. Hur man med ny teknik ska kunna jobba med kunskapsinhämtning i skolan. Och därför lägger vi så mycket krut på ny teknik i skolan och på barn i behov av särskilt stöd. Det är de viktigaste sakerna för oss. För kunskapsnivåerna, de kommer vi att hålla upp och de kommer vi fortsätta öka för att varje elev ska vara godkänd i alla ämnen i den här kommunen. Det är vårt besked till väljarna. Ja, Fredrik. Du tror alltså på fullaste allvar att subventionera vandrarhem är lösningen för att få mer utav skolverksamhet. Jag känner att det är lite konstig argumentation, men du får väl försöka det då. Jag är inte heller säker på, det är ingen i kommunen i alla fall som definierar det som ett arbetsmarknadsprojekt. Det ligger inte heller så, så att den ska propaganda kanske inte gå hem riktigt. Jag är glad om Fredrik tar ett steg som innebär att inte bara säga att han ska fortsätta på mer av samma. Det är ju en illustration på att det inte har varit tillräckligt. Att man måste göra mer på skolområdet. Tyvärr har man ju haft ett antal år på sig. Man har ju haft de här åren och försökt leverera och inte klarat. Det är ju alldeles uppenbart att så är fallet. Det behövs en riktning på skolpolitiken i Tyresö. En som prioriterar kunskap, sätter kunskap i centrum och varje elevs möjlighet att faktiskt få en bra kunskap. Det tänker vi alltid svika på. Varje elev är en möjlighet. Varje möjlighet ska få de förutsättningar man behöver för att kunna växa. Jag tycker det är viktigt att rösta därför att det är en medborgerlig rättighet. Man ska ta den rättigheten. Men det är också så att din röst gör skillnad. Vill man ha ett samhälle med minskade klyftor, fler jobb och satsningar på skolan, då måste man också rösta för det. Och det är det valet handlar om, att välja färdriktning, välja vilka områden man tycker är viktigt och faktiskt se vilka som driver de frågorna, rösta för det alternativet. Jag hoppas att vi är många som går och röstar den 19 september. Ja, tack själv Martin, jag tycker det här var bra, jag tycker det här var
varit upplysande på många punkter och det finns faktiskt tydliga skillnader i politiken i Tyresö. Det är bara det att du ber om att man ska rösta. Diskussionen om att partierna blir mer och mer lika, den tycker jag faktiskt inte, den ställer inte jag upp och det gör nog inte du heller. Så därför är det väldigt viktigt att gå, för i höstens val handlar om arbetslinjen mot bidragslinjen, den handlar om kunskaper mot mindre kunskaper, den handlar om jobben mot bidragen, den handlar om fyra år till med alliansen i Tyresö, Stockholms läns landsting och Sverige, och det är vad det här landet behöver.